1-0 mål är det första vi ser. André Pettersson bryter mittzon och sen så... Tack för kaffet. Ja, en jättemiss av en finländsk spelare i mittzon där. Jag ser inte vilket nummer han har. André Pettersson gjorde ändå rätta. Går på avslut, sen tycker jag är en liten målastavla. 2-0 till Sverige, Dennis Rasmussen. Han ser inte ut, jag tror inte han förstår när han gjort mål här riktigt. Han ser så otroligt överraskad ut. Ser du den här tacklingen? Det är den som sätter upp hela målet. Ser du, han jublar inte för den där. Sen ska poletten ramla ner. Den där tacklingen är så bra. Men bra gjort att ta avslut. Skymd målvakt, 2-0 till Sverige. Och vi rullar vidare med kanske matchens häftigaste aktion. Ja. Mattias Tedenby. Ja, det är ju en fantastisk dragning. Jag älskar det här bäckenskottet. Det är mycket kraft i de handledarna. Det är ju en... sanslöst vackert. Ja, stackars finländsk målvakt där. 4-0, Jakob Josefsson. Ja, Josef gör det viktiga 4-0-målet här när det är 10 sekunder kvar. Och han är där, går rakt på mål efter Tedenby har skjutit och petar in. Starkt gjort av Jakob Josefsson alltså. Och sen efter det så vill inte Magnus Pääjärvi Svensson vara sämre än någon annan. Snarare bättre. Han åker från kant till kant och trycker in 5-0 till Sverige. Ja, en fantastisk skridskoåkare. Gör en liten fint här med en klubb och skridsko där. Kommer på sin forehand och stänker dit den i bortre stolpen. Tyvärr för Jakob Markström fick han inte hålla nollan utan Hartikainen reducera för Finland. 5-1. Ja, det är lite synd om Jakob Markström där tycker jag. Framförallt så måste vi notera hans Pekka Lindmark-slidning när han ligger ner där. Jag vet inte ofta man ser sådana, eller hur? Han är lite fel där, ser ut så. 6-1. Jakob Josefsson igen. Tedenby rycker förbi fint där och sen blir det gröt framför mål. Kryger Josefsson är framför och till slut trycker Jakob in den. Framförallt en väl vald position av domaren som ser pucken tydligt gå i mål. Trots det gick han upp och ringde men det blev bara bekräftat att det var svenskt mål. Och sen så 7-1. Viktigt, viktigt, viktigt att lagkaptenen Marcus Johansson får trycka dit sitt första mål i den här turneringen. Ja, det är ett fint backhandpass där. Det är André Pettersson tror jag till Marcus som får stänka dit sitt första.